Och den Jan sa till kvinnfolks Pelle: du Pelle, vi går till ett annat ställe ur det här, det är ledsamt det. Vi går på dumpen till Finnbacka jänta. Ta brännvinne med det. Och Pelle, vänta, vänta, vi tar allt klaver med. De gjorde musik ner i Vegaskäle och spelt så kärvänlig på pigl och spele. Men Britta kom inte ut. De perka på Brittas lås med en pinne, ställt sig vid fönstret och sa: är du inne, Britta? Men Britta kom inte ut. Sen väskade fint: är du ängslig för mordig? Det halp in möje. Då skrek de och då svor de. Men Britta kom inte ut. Då tog de upp sten och i väggar de banka, på fönstrar de dunka, på dörrar de runka och skrek: ge det ut! Och då kom Britta ut med gamlingens gamla gevär i näven. Så gick Britta och smög bak med knuta som räven och huka sig ner och grep. Sen fyra hot å bak med halmen i stocken. Den Jan han dump som en mjölsäck i backen. Han slog sig i nacken och kvinnfolks Pelle han stöp. De dog och de stod upp och de blev skänske i bena och de tängde och gne så att det ällat och stena. För skötte, det var baret och krut. Och senna så är den Jan och kvinnfolks Pelle just roa till gå till nästa ställe och dunke små jäntor ut. Och Britta och satsa på jorda och skratta. Och hon vresa och hon var som en sjuke fått fatta. Kröp sända i sänga igen. Men långt borde eda och långt borde köra. Gick ekot och skötte i berga och töra. Och långt borde närje gick skratte. Och där går för en. I ska vänjer å med till skratt, för en lever bar för till dö. En dan ska han tänka på natt, och i sol ska han tänka på snö. Du ska gråta när livet är glatt, och inte ska du väl där du väl. Det är att se stöldigt satt, en allt väl skratte, lill.